Men nu ska det bli musik. Och när man pratar om den här artisten så brukar man prata om en av Sveriges absolut bästa röster. Och jag måste verkligen hålla med om att det här stämmer. En riktigt, riktigt varm applåd. Här har ni Marie Bergman. Hemligheter ligger en förtrollad ring.